Och där släpper startbilen fältet 5. Borga Dragon öppnar bra mittbanan. 6. Berit Palema kommer än längre ut in i vändigt 1. Always Later. 5. Borga Dragon. 6. Berit Palema kör om ledningen 1. Always Later finns på innerspåret. Där bakom nummer 2. Starfire Be A Man. Då är det 6. Berit Palema som tagit över ledningen för från 5. Borga Dragon. Tredje invändigt 1, Always Later. Fjärde invändigt 2, Starfire BMN. Femte invändigt 9, JVV. Vi kommer strax upp till passeringen 500 meter som vi gör på 1.13,8. Som sjätte på innerspåren nummer 4, Daydream Sand. Som första häst stannas på en lång bit bak i fältet, 11 Strike 11. Har det andra utvändigt bakom nummer 11, 6 Bomb Ross. Tredje utvändigt för 12 Exoticus. Fältet avslutas invändigt av nummer 3 Julex Hero. Inga som helst rörelser i fältet när vi strax passerar 1000 meter med 6 Berit Palema i ledningen. Vi öppnar första 1000 på 1.16,7. Då är det nummer 4 Daydream Sand som tar positionen som första i andra spår. Andra utvändigt för 11, 6 Bomb Ross. Tredje utvändigt 12 Exoticus. Fjärde utvändigt 3 Julex Hero. Tredje invändigt för 2 Starfire Be A Man. Fjärde invändigt för 9 JVV. Samtidigt som 1 Always Later går ut som första häst i andra spår. Som femte häst på innerspår 7 Sirocco Maxim. Fältet avslutas av nummer 10 Strike 11. Lite bättre fart på tillställningen. Anders Fanse drar undan med 6 i Berit Palema. Vi öppnar första 1500 på 1.17,6. Via tredje spår då kommer nummer 3 Julex Hero. Galopp för nummer 4 Daydream Sand. Ut som första häst framför nummer 11 6 Bomb Ross. Långt, långt fram till 6 Berit Palema som i ryggen har nummer 5 Borga Dragon. Det bakom 2 Starfire Be A Man 1 Always Later. Mitt i banan kommer nummer 11 6 Bomb Ross, längst ut nummer 3 Julex Hero. 6 Berit Palema försöker rycka undan via open stretch då nummer 2 Starfire Be A Man mitt i banan 11 6 Bomb Ross. 6 Berit Palema går undan för Anders Fonstedt och vinner lopp 6. Diskvalificerade nummer 1 Always Later och nummer 4 Daydream Sand. Lopp 6 vann som nummer 6 Berit Palema och Anders Vanstedt. 2 i mål nummer 2 Starfire Be A Man. Tommy Karlstedt 3 i mål nummer 11. 6 Bomb Ross André Eklund. 6-2-11. 6 Berit Palema är uppfödd av Karl-Erik Bender Kvänum. Det är Karl Anders Nilsson i Vara som äger och tränar. Och Anders Vanstedt satt i sulkin. V5-2 vins av Anders Vanstedt och Berit Palema. Stort grattis Anders. Tack. Snyggt inmatchat i loppet. Ja, det är Kalle som sköter där och det var snyggt gjort. Vad kan du säga? Var det dramatiskt någon gång i loppet? Ja, i sista sväng kändes hon faktiskt trött där när jag försökte rycka där. Men hon svarade när de andra kom utvändigt så det var en bra insats av henne. I nästa lopp har du med Perfect Kronos. Vad tror du om vinstchanserna där? Ja, de är ju, jag vet inte, han
har svikit lite på slutet kanske lite, men ja, jag tror alltid på mina hästar. Men jag måste tyvärr dra nu om jag ska hinna vara med i loppet. Ja, lycka till då. Ja, tack. Take a look at me now. Yeah, I'm true on the top of the